hemmalaget. Brynäs i sina svarta dräkter, och då är vi igång i den här matchen när vi drar igång den sjunde omgången i årets SHL. Och för mål! Lyfter ner den här ifrån blå linjen. Och frågan är om den touchar någon på vägen. Det blir Jonsson som står uppe vid blå linjen och skickar ner den där mot Johansson. Då får vi besked här. Inget mål. Rödin. Rödin. Skott i mål! Där kommer den ifrån Turesson. Där kommer den ifrån Turesson, 1-0. Bertilsson trycker till. Kolla läget här för Frölunda. Han släpps helt fri här ute, Robin Figren. Jonsson. Figren. Är det mål? Där kommer kvitteringen. Och det är killarna som har varit inblandade en hel del för Frölunda som ligger bakom det också. 1-1 efter 10:28. Rödin. Gandersson avvaktade ut i sin mål. Ryan Gandersson 2-1. Så får Nilsson hjälp av Lundqvist. Som inte får rätt adress på passningen, och så åker Enterfeldt på en tryckare framför kassen. Skott utifrån. Som landar hos Lauritsen. Och det är mål! Det är 10-1. Figren. Figren tar skott och pucken är lös. Och pucken är i mål. Det är kvitterat. Jonsson. Ska han göra sitt tredje för kvällen? Vilken passning! Han slår! Och det är 3-3! Ja, det är Jonsson. Figren. Det handlar om i Frölunda ikväll. Rödin. Här kommer på djupet Turesson! Gratulerar till de här två poängen, men att inte vill så med de här tre poängen på hemma i sen så länge, Andreas. Ja, det är lite tungt, men vi måste fortsätta jobba på här, och jag tycker vi har gjort riktigt bra matcher än så länge, men vi måste hålla ihop det, hålla ihop laget bättre här och täppa till hemåt.